Hej hej allihopa! Nu var det dags för lite Minecraft igen med Awesome Corgi. Det är tyvärr natt så att jag tänkte faktiskt att jag skulle göra så här på en gång. Jag har en potion of night vision här. Så har vi ljus en stund i alla fall. Nu kommer jag faktiskt ihåg att slå på klockan. Woho! Slurpar vi just den här. Så. Bört med dig. Nej, kan jag inte kasta dem. Kastar jag sådär då. Oj, ursäkta. Jag hade helt enkelt tänkt att idag skulle vi gå på lite upptäcktsfärd. Jag tänkte, jag är vid min gamla gruva, eller ja, nuvarande gruva. Den är här rakt under mig någonstans. Men jag tänkte att om jag råkar springa på en Extreme Hills-biom så ska jag gräva lite där istället, tänkte jag. I fortsättningen och få ta på lite emeralder om jag har tur. Vi går österut här får vi se. Har med mig lite olika pryttelimojer här. Ja, det ser ut. Hotbaren ser ut som min vanliga setup ungefär. Fast jag har en pilbåge med också. Det brukar jag inte ha. De tar som plats. Ska helt enkelt se om vi hittar något roligt här. Kanske kan hitta någon... by som ingen har varit till, eller kanske något tempel eller så. Det här såg ju nästan lite konstruerat ut. Jag har med min pinne här så jag kan kolla. Nej, det kan jag inte. Jag har ju stängt av chatten. Hallå eller? Det var ingen idé att ha någon pinne med sig. Nej, vi kan väl ha den att fäktas med i värsta fall. Vilket var? Kom hit då! Kom hit då! Äckliga fågel. Så, en kyckling. Nu kanske jag vill ha bort den. Nej, österut. Perfekt. Skulle nästan ha gjort en kompass. Ja, jag orkar inte ta mig hem och göra det nu. Här tror jag nästan att det fanns någonting spännande. Och det gjorde det på sätt och vis. Det är inte varje dag man ser lava så här. Mitt i ingenstans. Den här isbiomen verkar ju vara väldigt stor. Jag minns inte hur det är med den här servern. Om det kan vara så kanske att det är large biomes påslaget. Inbilla mig det för det tar en väldigt tid att knalla igenom. Latta datta datti datti dai ratti dai ratti dai di dai di da. Det här kan... tänkte om det där kan vara Extreme Hills. Vi går hit och kollar. Oh, fullt med Enderman. Tre stycken. Shit. Nej, det här hör till Ice Plains känns det som nästan. Fast det är lite knölar här borta också. Ska vi se... Ice Mountains. Mycket möjligt att det finns emeralder här, men det vet jag inte. Så jag har ingen lust att gräva i flera timmar för att inse att det kanske inte finns. Så vi skuttar vidare. Oj, hur fort det går på is. Hemma i borgen så har jag lyckats få tag på tillräckligt med järn för att boosta min beacon till max. Så jag har... När jag är hemma så har jag speed 2. Automatiskt via den. Och då går det undan kan vi dela. Och den täcker nästan hela borgen. Jag har några grannar som säkert också drar nytta av den. Och det är väldigt fint. Jag försökte... med att jag skulle ha den i min gruva, beaconen. För man kan ju sätta, vad heter den? Haste heter den. En boost som gör att man minar fortare. Jag tror att alla verktyg går fortare att använda. Har man... Nu står det jättestill. Jag kommer inte på någonting. Efficiency heter det. Har man efficiency 5 på en pickaxe.
och en haste 2 beacon i närheten, så minar man rent otroligt fort ärligt talat. Speciellt i kobbel då, det är ju som det som man vill åt nästan, så att man tar sig fram till godsakerna så fort som möjligt. Det var väldigt mycket snö här. Jag gillar det inte. Väldigt mycket snö i spelet och otroligt lite snö hemma hos mig. Solen står som spön i backen däremot. Jag längtar efter snö så att jag håller nästan på att bli tokig. Nu tycker jag det har varit sommar alldeles för länge. Då tycker de flesta jag känner att jag är tokig. Men sån är jag. Andra längtar till sommaren, jag längtar till vintern. Jag kan passa på att säga det medan jag bara springer här, att jag finns numera på Facebook också, om det är någon som har missat det. Och då går ni in på facebook.com/awesomecorgi. Och titta, nu kommer solen. Så vackert. Och om ni gillar mig där på Facebook så kommer jag att skriva lite grann om det händer någonting med min kanal. Till exempel, tja, vad skulle det vara? Ja, om man ska börja med något nytt spel eller kanske man köpt någon ny utrustning som ska göra att det går bättre för mig att spela in. Det var ingen idé att gå. Då går vi väl norrut istället. Och jag kommer även länka till, ska vi se, i alla fall de flesta klippen jag lägger ut på YouTube kommer även att länkas till från Facebook. Behöver ni inte hålla utkik på bägge ställena lika mycket. Så kanske det kan råka komma någon rolig historia eller något någon gång. Det vet man aldrig. Jag hittar lite roliga saker ibland som jag gärna delar med mig av. Ni skulle hjälpa mig enormt mycket också om ni ville dela mina videoklipp och gilla dem och börja prenumerera på min kanal. Det skulle vara jättekul. Jag har redan långt fler prenumeranter än jag någonsin hade kunnat vänta mig när jag började med det här. Det skulle mest vara som en kul grej, men det fick som ett litet genomslag ändå. Det tyckte jag var jättekul, så därför har jag planerat att fortsätta med det här så länge som jag orkar, helt enkelt. Och det ska väl vara över en oöverskådlig framtid, känns det som. Spela spel kommer jag alltid att göra. Och då tänker jag som så att om jag ändå sitter och spelar, då kan jag ju lika gärna spela in så att någon annan kan se och kanske tycka att det är lite roligt. Det var ett av de första träden jag har sett på väldigt länge, tänkte jag säga, men det är fullt med träd. Varför tänkte jag så? Fult träd. Luras sådär. Det var väldigt vad is där. Ice plains. Det tar ju en liten stund att förflytta sig i Minecraft och speciellt när det är large biomes på, som jag som sagt tror att det är på den här servern. Mycket grisar. Men käre värld! Är det bara hav överallt? Jag vill ju inte springa västerut igen, det var ju som därifrån jag kom. Det är jag. 11 000 på Z. Detta var ju lite tråkigt. Eller jag för sig, jag behöver ju inte springa inåt. Jag kan ju springa efter kusten där. Jag har ingen båt på mig. Det är ju för sig ganska lätt att göra, men går ju fort som attsingen att springa på is också. Kan jag springa här i iskanten tills jag kommer någon annanstans helt enkelt. Väldigt mycket is, väldigt lite land.
Oj, nu tappar jag ju farten. Men det är fortfarande snö på. Jag vill bort från den. För då vet jag att att chansen är större att jag skulle hitta en Extreme Hills. Och det vill jag ha. Här var det fuktigt. Ja. Det gick både som jag tänkte och inte som jag tänkte det här. Jag hade ju tänkt att vi skulle hitta någonting spännande ganska fort. Men det här kanske inte är så kul att se. Börjar få slut på samtalsämnen också. Jag skulle ju kunna berätta lite grann om varför jag har startat den här kanalen. Det var helt enkelt så att jag tyckte att jag kanske kunde behöva en hobby. Och en hobby jag hade redan var ju förstås då att spela spel. Och då tänkte jag att ja, men om jag börjar spela in som jag ser att andra gör så får jag tillbaka det. Det kom upp något virus. Programstjosan. Så, jo, vart var jag? Ja, att jag kände att jag kanske kunde behöva någon lite mer hobby att pyssla med. Min tjej håller på med hästar så att hon är där med sin häst lite nu och då. Och då tänkte jag att ja, men då kan väl jag skaffa mig någonting att göra medan hon är där då. Och spela in när jag spelar var väl en ganska god idé tyckte jag, att testa i alla fall. Och så blev det. I övrigt så har jag väl inte så våldsamt mycket fritidsintressen. På vintern kör jag väldigt mycket skoter. Ser mycket fram emot den här vintern för nu har jag inte en ny, men nästan ny för mig som jag köpte förra säsongen. Det ska bli riktigt kul att få köra den en hel säsong för att se hur många mil jag kommer upp i. Ja, annars gör jag väl inte så otroligt mycket. Så att det här var ett litet, ja, det blev ett test första avsnittet för att se om någon alls ville se. Och det var ganska många som tittade på det faktiskt. Jag hade viss hjälp från en person också. Visserligen. Och det tackar jag hemskt mycket för. Ja, det vet väl de flesta som tittar på det här kanske. Det var helt enkelt så att UFO SXM från Dualdy Gaming ville lägga upp mitt klipp, länkade på deras Facebook-sida. Så det gjorde han. Och det resulterade i att ofantligt många, skulle jag vilja säga, tittade på min första Let's Play. Jag skulle väl nästan gissa att det är så de flesta av er som tittar nu har hittat mig. Men jag hoppas att ni stannar kvar för så länge som möjligt. Men varför hittar jag inget roligt? Det blir världens sämsta avsnitt. Och bara snö, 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 snö. Fortfarande ice plains. Nej, nu är jag på väg söderut. Vad händer? Söderut vill jag inte. Vad har hänt? Nej, men åh, jag har gått åt fel håll. Tror jag. Söderut, då kommer jag ju mot spån igen och dit vill jag ju inte. Jag tänkte att jag skulle gå längre och längre bort. Ja, men då vänder jag om och går norrut då. Rakt norrut kör vi. Eller? Åh! Beslutsångest. Äta. Vad gör vi nu då? Jag har tydligen gått vilse. Jag har gått i en cirkel runt den här Ice Plainsen. Det är väl helt enkelt därför som den aldrig tar slut. Men nu kör vi spikrakt norrut.
Inga krusiduller. Forever North. Det var norrut jag gick för att komma hit där jag hade min gruva, så att längre norrut än gruvan vet jag ju att det har jag inte varit. Blev det en annan biom här direkt då? Fast det är fortfarande snö alltså. Men det ser nästan ut att bli Ice Mountains eller Snow Mountains eller ja, någonting sånt. Och vilket hål! Så kol där nere, det är ju alltid bra att ha. Men det var lite omständigt att ta sig dit kanske. Det var lite högt. Jag vet att jag går inte riktigt norrut nu, men jag vill slippa hoppa över berget. Men jag ska kolla för säkerhets skull. North. Jag som bara ville hitta någonting roligt. Jag ska säga det också att jag har ju inte spelat Minecraft i extremt länge. Och det här, den här servern, DDGs publika server, det är den första multiplayer-servern jag spelar på. Så att jag gör det vissa saker var väl en underdrift. Det är massor med saker som jag inte vet någonting om. Och det kanske gör att jag ser ut som en noob helt enkelt. Ni får gärna påpeka om det är någonting som ni tycker att jag bör veta, men ni behöver inte kalla mig för noob, för det vet jag att jag är redan. Så att, det är ingenting som någon behöver förklara. Undrar om jag kanske helt enkelt ska vara tvungen att göra en båt till slut. Det här ser inte så positivt ut. Nu går solen ner. Lite lagg på det. Nu har vi min night vision gått och lagt sig, antar jag. Vad heter den här biomen? Ice Plains fortfarande. Vi ska se hur länge vi har kvar på avsnitt. Inte så jätte länge, så att vi helt kanske helt enkelt ska bryta här. Jag står väl här i solnedgången och ser olycklig ut att jag hittar ingenting roligt att visa. Men som jag sa tidigare, tryck gilla ändå, hoppas jag. Tryck på prenumerera. Då blir jag jätteglad och viftar på svansen. Ja, något annat blir det tyvärr inte idag. Jag fortsätter leta. Tack så mycket för idag. Hej då!